Då kör vi. Då är det fredagssoffan här igen och Janne Persson som arbetar som kompetenssamordnare här i Borås stad som sitter här i soffan. Och jag ska berätta att igår så var jag på en väldigt trevlig föreställning uppe på Bäckängsgymnasiet. Det var ett samarbete mellan olika företag här i bygden och Borås stad. Det var en kille som heter Claes Hallberg som var där och berättade om hur man arbetar mindre och får mer gjort. Och jag ska inte avslöja någonting om vad han sa, för att det tar för lång tid för vår sändningstid här då. Men han sa i sin föreläsning i alla fall att vi skulle slänga alla bilagor med bantningstips och allting sånt här och riva ur de sidorna i tidningarna i princip. För att han hade kommit på tricket hur man gör om man vill gå ner i vikt och så. Och då hade han kommit på det här revolutionerande med att äta mindre och röra sig mer. Fantastiskt. Det är rocket science. Johan, vad säger du om det? Ja, verkligen raketforskning. Johan Lindestad är här då, som min gäst idag. Och han är miljökommunikatör på vad heter förvaltningen? Miljöförvaltningen. Miljöförvaltningen, ja. I Borås stad. Och det är Johan här som skickar ut de här nyhetsbreven som ni kanske har fått i mailboxen om ni jobbar i Borås stad. Men nu är du här för att du sitter med i en arbetsgrupp som har jobbat med det här, Ta steget, den nya kampanjen som går igång på måndag. Och den här gången är det flera förvaltningar som har samarbetat. Det stämmer bra det, ja. Förutom miljöförvaltningen, ja. Så är det ju där jag har varit inblandad då, ja. Så har vi även haft Kristina från Fritid Folkhälsa, ja. Och Kai från Tekniska förvaltningen, ja. Och så Elisabeth från Stadskansliet. Ja, Elisabeth Palmer då som är våran hälsoutvecklare heter det. Ja, just det. Och hon drar mycket i det här lasset antar jag, så har ni varit i... Ja, absolut. Det är Elisabeth som har dragit det stora lasset här. Men vi har fått så mycket feedback. Ja. Fått lite andra ingångar om jag förstår det rätt. För att nu är det här med stegräknare och det här... Det är historia för stunden. Det är historia, ja. Mm. Ja, hur tänker ni nu då? Vad ska man göra? Vad kan man göra här nu från och med måndag? Ja, vi kan väl börja med att när vi satt alla fyra så hade vi spånade jättemycket kring det här. Att vi ville ju förändra konceptet. Vi såg ju att antalet deltagare minskade år för år. Okay. Och det här med stegräknare var inte så populärt längre. Så vi tänkte att vi måste göra om konceptet. Men vi insåg med den tid vi hade på oss så fick vi minska ambitionsnivån lite grann. Ja, och så blev det här som det blev. Och vi gick från steg till tid istället. Ja. För okay. att det finns liksom idéer om att vi ska röra oss minst 30 minuter om dagen om vi ska bibehålla en god hälsa. Och det var ju det som vi ville ha med som en grundläggande bit i taget. Och det är vetenskapligt belagt då att 30 minuter då, ja, man ska ha pulshöjande eller hur? Ja, lite pulshöjande ska det ju vara. Det kan vara en promenad eller det kan vara klippa gräsmattan eller... leka med barnen lite mer intensivt sådär. Så det behöver inte vara det där att gå in i ett gym som många kanske upplever som främmande och det vill inte jag ge mig på, eller en hård, svettig triathlonlopp eller någonting, utan det där mer vardagsnära motionen, det är väl den vi vill lyfta lite. Och att man ändrar sina vanor. Ja. Det kan vi fördjupa oss lite mer i kommande år liksom, men vi börjar någonstans. Och det här med stegräknare, det kan man använda om man vill? Absolut. Men som sagt, när man fyller i, när man anmäler sig, så fyller man i tid. Men det finns ju stegräknare idag med där man räknar tiden också. Ja, just det. Då har man kopplingen där. Ja, så vill man ha feedback både och på hur många steg och hur lång tid man går eller vad man gör för aktivitet. Så finns det möjlighet att skaffa sådana stegräknare också. Ja, just det. Och man kan ju tävla i laget med stegräknare om man nu prompt vill ha stegräknare liksom. Ja. Så att, och nytt för i år är också att man förutom att tävla i lag så kan man tävla individuellt också. Ja just det, det såg jag någonstans. Det står väl här också tror jag. Mm. För en del känner att de kanske känner att de jag drar ner laget och kanske skäms lite eller vad det var för någonting. Okay. Eller en del har kanske väldigt hög ambitionsnivå och känner att jag ligger... träna mer eller om man nu är någonting som man ska känna. Då kan man gå in och anmäla sig individuellt. Okej. Okay. Och då får man en massa priser här också som ni har. Ja, det finns fått det. Vi har
Det står här att det är då 5 priser och du har chans att vinna alla, men det är lite, ja, men först och främst har vi ett förvaltningspris. Det är ju mer ett hederspris. Den förvaltning eller det bolag som har flest antal deltagare procentuellt sett. Ja, just det. Det är viktigt att komma ihåg att bolagen är med i den här kampanjen också, så det är inte bara förvaltningen. Och, så att det är ett hederspris. Ja. Den förvaltning som eller bolag som har flest högst andel deltagare tar steget. De har för att ge ett pris på 5 000 kronor till ett hedervärt något UNICEF-projekt tror jag det var. Okej, okay. Ja, men det är spännande. Och sen så har vi individuella priser, man kan vinna cykel tror jag. Ja. Och så lagpris blir, har för mig varit ett restaurangbesök. Ja, just det laget som vinner då. Ja. Mm. Så att det, men mer detaljer hittar man på hemsidan eller webbplatsen. Ja, det är viktigt att komma ihåg. Det står ju på intranätet, så har du logga med, ta steget där och just det. Kan gå in och läsa om allt som är där. Mm. Ja, vad tänkte jag säga, att du är ju inte bara engagerad i det här, du är ju, jobbar ju på miljökontoret också, eller miljöförvaltningen där som du säger. Mm. Jag såg någonstans, det var någon exkursion med någon flodmussla eller hur det var? Flodpärlmusslan, ja. Okay. Ja, det var den kära min kollega Jenny Plame, kommunbiologen, som ska hålla en exkursion den, då blir det 24 april. Och för de anställda i Borås som är välkommen att anmäla sig till mig då, om man vill delta från 14.30 då, så då ger vi oss ut till Lindåsabäcken, ett naturreservat. Ja, ligger var? Bort mot Målsryd. Ja, okej. Mer detaljer hittar man på hemsidan, intranätet där, ja, om detta. Man får gärna anmäla sig till mig då, om man vill delta. Det är jätteintressant. Flodpärlmusslan har väldigt intrikat liv och spännande liv. Så, och det är en väldigt ovanlig art också. Så och den finns bara där, här omkring? Eller? Är den vanlig? Nej, den är väldigt ovanlig. Det är ett av få ställen som den fortfarande kan fortplanta sig på. Man säger så. Det finns på fler ställen, men den är väldigt unik i den meningen att det är Lindåsabäcken som fortplantar den sig. Men, och sådana här exkursioner och grejer, det har ni rätt så ofta, eller? Ja, vi exkursioner, föreläsningar, vi kallar det för exkursioner / föreläsning. Miljöföreläsningar då. Ja. Och det är 4 gånger om året vi har målsättningen att ha det. Okay. Senast hade vi i februari, var Pia Aspegren som hade en jättepopulär föreläsning kring kemikalier i vår vardag. Som lockade 130 deltagare. Och nu kör vi detta. Och så blir det 2 stycken nästa halvår. Ja, just det. Och sen pratar vi initialt här om det här mejlet du skickar ut. Vad kallar du det där? Miljöfokus. Miljöfokus, ja. Och vad tar du upp där i de breven? Allt som rör miljö, stort som smått, inom Borås. Och Borås stad är ju jättestora när det gäller miljö, om jag förstår det. Framgångsrika. Duktiga. Men är man bra så kan man alltid bli bättre. Ja, så är det ju. Det är så hela tiden. Och våran tid, Johan, är hur konstigt den låter, så är den slut. Så att vi tackar från fredagssoffan. Och vi tittar väl ut här och det är ju strålande solsken, så att det får bli en aktiv helg. Även om vi inte tar steget har börjat, så börjar vi ta steget den här helgen, tycker jag. Ju tidigare desto bättre. Ja. Och så ses vi nästa fredag.